Varför blir man sexrådgivare? Ja, i så här soffa tänker jag. Det var. Okay. Ja. Varför? Jo, därför att det är ett otroligt spännande ämne som omfamnar liksom hela världen på något sätt. Allting, det genomsyrar ju allting. För vi människor drivs ju av detta. Det är ju liksom drivkraften i vårt liv på något sätt, sexualiteten. Och därför så tycker jag att det är otroligt intressant. Och alla har ju sitt förhållningssätt till det, och det upphör på något sätt aldrig att fascinera, och det är någonting som vi har i hela livet med oss också, så att det är ju en sån här, det är som mat, det är så universellt och samtidigt så otroligt individuellt och därför så intressant. Är det farligt om man inte ligger på väldigt länge? Farligt och farligt. Tänkte du, det var en personlig fråga för dig. Nej, jag tänker på en annan. Snett mitt emot. Är det någon speciell du? Nej. Men farligt, alltså vad man menar med farligt, alltså om man tänker löpsedelsvärlden, så farligt om man på så här, dör man om en vecka? Nej, det gör du naturligtvis inte. Nej. Däremot kan det vara så här att man kanske inte mår så bra i sin själ, att man längtar. För det som är grejen med oss människor är att vi behöver ju närhet. Vi behöver beröring. Det är det som småbarn behöver. De behöver först mat och värme och sådär. Sen behöver de ju en kroppskontakt för att må bra. Mm. Och det här är kanske inte så att man avlider eller liksom måste vistas i en madrasserad cell. Men man får ju kanske inte den här livskvaliteten som man ska ha. Man kanske inte mår så bra i sin själ. Man kanske inte är lycklig helt enkelt. Man kanske inte känner sig tillfredsställd. Nej, precis. Nej. Isabella, när du hör detta, vad tänker du då? Ja. Det är ingen tracking. Vi vill hennes bästa, kan jag tala om. Men om hon själv inte vill ligga, så är det faktiskt upp till henne. Och då, man kan ju själv fatta ett beslut och säga, men det här känner inte jag för. För alla människor har ju olika grader av hur sexuella de är. Och en del har ju inte så enorma behov. Den som är väldigt sexuell kan ju inte förstå den som inte är så sexuell. Nej. Och då kan man ju tycka, men jag behöver ju det här hela tiden. Men andra människor kanske har lite mer lågintensiv sexuell. Men är det någon skillnad på om du har en parrelation eller om du är singel? Är det någon skillnad på vad du får ut av sexet? Alltså singlar, alltså när man lever helt ensam utan kroppskontakt, så kan man, då upplever man många gånger att det är en brist, alltså man saknar, och då är det beröringen man saknar mer, kanske inte, för jag menar, det sexuella kan man ordna själv, man kan ju onanera, men du får ju inte liksom den här fysiska kontakten som gör att det bildas oxytocin, som är en sån här må-bra-hormon. Det kan man ju ordna då genom att ha ett husdjur som man kramar också, för man får ju också den beröringen. Ligger ju sked med sin hund sen ett halvår tillbaka. Sen dess har killarna slutat stå i kö. Ja, men det kanske inte bara det, men alltså man behöver den här. Man behöver detta. Och det är därför också många gamla människor som är ensamma har husdjur. För att man får ju faktiskt en kamratlig relation med det här djuret och den här kontakten. Ja. Så att det behöver ju människor. Så för i en parrelation så har du mer per automatik, om du har en bra parrelation. För man kan ju vara väldigt ensam också tillsammans och aldrig ta på varandra. Och det blir väldigt frustrerande. Men har man ett normalt förhållande så har man ju ändå liksom det här. Man kramas och man tar på varandra. Och det blir liksom en... Det är därför Jakob alltid vill krama mig så kort. För han är ju i en relation. Och jag vill ju kramas länge, för jag är ju singel. Han är långkramare. Alltså, det är jätteviktigt för singlar att ha man bra vänner, så kan man faktiskt sitta och hålla om varandra och krama. Så då får man det här. Man får det här påslaget och det här må-bra-hormonet. Som också till exempel gör att immunförsvaret stärks. Så att man faktiskt blir friskare. Vi behöver den här kroppskontakten. Det är därför jag har varit lite sjuk på sig. Man ska ligga mer och kramas mer. Ja, där har vi det. Och göka mer.